Varje svensk slänger ungefär 500 kilo sopor om året. Mycket kan återvinnas. Det allra viktigaste är att fråga och lära sig. Och rådet när det gäller avfallshanteringen, det är att tänka på det här att man ska göra rätt från början. Man ska göra rätt där man bor, så att man inte blandar saker utan håller dem uppdelade i olika fraktioner, olika saker. Så att det går att göra någonting nyttigt av dem sen efteråt. En påse med blandade saker kan man inte göra något nyttigt med. Men däremot, om man lägger, som man har en glas för sig och metall för sig och tidningar för sig, då kan man göra nya glasförpackningar, nya konservburkar och nya tidningar. Och därför är det viktigt att sortera hemma och göra det rätt från början. Jag kommer från Syrien, Damaskus. Och det finns inte samma den... Det är bra för att miljö och människor i framtid. Det måste göra den. De flesta kan lämna där de bor, sina villor eller sina lägenheter. Brukar det finnas soptunnor som man kan ta och kasta olika saker i, som tidningar och glas och metall och så vidare. Men man kan även lämna på återvinningsstationer som finns utspridda i våra tre kommuner här. Och där finns det stora gröna, vad heter det, containrar som man kan kasta i. Och då är det likadant. Det finns tidningar, glas, metall, pappersförpackningar, plastförpackningar och så vidare. Och slutligen så kan man komma till oss på våra återvinningscentraler här och lämna i stort sett detsamma. Och här på återvinningscentralerna kan man dessutom lämna allting annat som inte man kan ta och lämna någon annanstans.